Imorgon väntar nykomlingsmaten mot Giffarna Sundsvall på bortaplan. Efter 5-1 seger senast mot Elfsborg så är stämningen god i truppen. Jo, men stämningen är alltid bra. Men vi är ett gott gäng. Man kan glädjas också att när vi gör mål att hela laget ut och jubla och sova. Och vi klappar den som ska byta. Det är viktigt sånt här att ge uppmuntrande råd hela tiden. Det behöver vi. Det är en styrka också. Sundsvall besegrade Häcken på bortaplan i den senaste omgången. Och även hos Sundsvall är självförtroende på topp inför morgondagens match. Ja, ett gott självförtroende. Det är jätteviktigt. Självförtroende är jätteviktigt i fotbollsmatcher. Och visa publiken på hemmaplan att vi fortfarande har samma form som vi hade när vi slutade våren så att säga. Och även började hösten här. Så att jag är optimistisk och att vi ska kunna ha ett bra spel och även få med oss 3 poäng. Förra årets möte lagen emellan minns vi OFF-are med stort glädje. Andreas Thomsson hoppas på en annan matchbild än den som var just då. Hoppas det blir en lite annorlunda match än förra året. Då var i oktober där. Då pressade de tillbaka oss rätt bra. Det gällde ju väldigt mycket då med vi försvarade och den ledningen vi hade. Va? Men jag hoppas vi får bättre anfallsspel och chansen finns här. Giffarna Sundsvall ligger på en 9:e plats med 16 inspelade poäng. 4 mindre än oss, men Sören Åkerby är ganska nöjd med lagets prestation så här långt. Om man inte räknar in Häckematchen så hade jag väl tyckt att vi med de matcherna vi har presterat kanske hade fått några poäng till då med hur vi spelar och de chanserna vi har. Sen om man tittar efter Häckenmatchen så brukar det jämna ut sig och vi hade turen på våran sida mot Häcken och fick ju 3 poäng. Så att det har jämnat ut sig tycker jag. Vår 5-1-seger mot Elfsborg senast imponerar även på Åkerby. Ja, det är ett lag som har gått jättebra i serien. Överraskade vi stort i förra omgången när man vinner stort mot ett bra Elfsborg, så att det blir en tuff uppgift, men jag brukar säga det är ingen omöjlig uppgift, framförallt inte på vår egen hemmaplan. Trots bortaplan så har Andreas Thomsson förhoppningar om att laget ska spela ett offensivt fotboll. Ja, vi får ju visa att det inte var bara en engångsföreteelse förra helgen, utan vi ska upp och försöka ha vår offensiva tanke och spela klokt där uppe och förhoppningsvis ta poäng. Just vår offensiva spel är något som Åkerbys mannar måste se upp med. Ja, men de är ju passningsskickliga. De jobbar ju ungefär på samma sätt som vi gör. Skillnaden är väl att de droppar ner en forward och försöker hitta han i instick så att han får fördela bollar. Så att det gäller att se upp med deras, framförallt det offensiva spelet och deras passningsspel. Och sen flyttar de över ganska mycket så att vi försöker hitta någon bra lösning mot det. Erik Moberg och Alberis da Silva är fortsatt skadade, men en som är tillbaka efter skadan är Henrik Fimpen Gustafsson. Det känns bra tycker jag. Jag har kunnat träna på bra i ett par veckor nu. Det har varit det sista som har fattats, men det känns väl okej tycker jag. Trots att det känns bra för Henrik Gustafsson så är det oklart vem som kommer att starta mot Giffarna Sundsvall. Nej, vi har inte pratat överhuvudtaget om matchen som kommer, utan vi ska ta en ny bedömning hur det ser ut nu. Vi har kunnat få dem överhuvudtaget. Västerviksmatchen som jag gjorde nu gav väl inte så mycket svar på tillslag, men jag tycker det funkar bra när jag kör här på träning, så det har inte kommit än. Henrik Gustafsson blev skadad i matchen mot Häcken på hemmaplan och det har varit en jobbig tid för veteranen Gustafsson. Ja, det är alltid jobbigt att sitta på läktaren och inte kunna vara med och göra sitt på något sätt. Men så är ju verkligheten. Man har varit väldigt skonad för de åren och inte var skadad. Så det är en del av fotbollslivet. Henrik Gustafsson är imponerad av Gustav Jansson som har gjort det bra under tiden som Gustafsson själv varit borta. Det är fantastiskt positivt att Gurra har gått in och gjort ett väldigt bra jobb. Och konkurrensen den har funnits sedan han kom till klubben. Vi har haft väldigt bra konkurrens tycker jag. Så, samtidigt kan man väl njuta av att man inte står och faller. Utan det här är som det ska vara på en allsvensk nivå. Och imorgon hoppas vi på 3 nya poäng för vårt kära OFF.